Den här måndagen efter en lyckat stödgala för Ukraina så ska Tanja premiärspela med en bruten arm. Wow. Okay. Vad ska du spela för någonting för oss, Tanja? Jag ska spela ett stycke som du ska ge namn till. Ge mig tema. Ska du improvisera ett eget stycke? Mm. Då vill jag kalla det för solsken. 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 Vad betyder det på engelska? Sunny shine. Sunshine.